Hallå mina lyssnare. Jag heter Börje Allas och kommer från Kiruna. Ni vet stan som ska flyttas. Och jag har skrivit min bok under 59 år. På min 59:e årsdagen blev den klar. Det är en spänningsroman. Och jag har fått en hint om vad det kan vara. Det var en recensent som skrev så här. En samisk agent i Hamiltons skepnad. Ja, som sagt, det tog 59 år att skriva den, 155 000 ord och 6 år. På min 59:e årsdagen, 300 meter från jordkulan där jag föddes. Och jag skriver också i boken, jag är en utav få nu levande människor som är född under jord. Och med det har jag fått lite extra underjordiska krafter som framkommer i boken. Jag har kontakt med naturen med andra ord. Och det här är en urfolksperspektiv på en agent. Och urfolken har ju kontakt med naturen. Och den här agenten som heter Tisho Renga. Renga är det mest populära samiska namnet på pojkar. Och Tisho, som båten heter där. Det kommer från Estland, från en båt. Och i boken framkommer också att den här agenten får namnet just efter en Estlandresa som mamma och den älskaren hade gjort. Och i boken har jag använt levande karaktärer till 99%. Alla mina vänner och ovänner som jag träffar på har fått en plats i boken. Jag har en ubåtskapten i boken som jag vänder namnet på. En kompis till mig. Jag frågar honom, får jag använda dig? Ja, sa han, det får du. Sen sa jag, du kommer ganska sent in i boken, så det är inget bråttom. Men som ni vet, om ni har skrivit någonting så får boken ett eget liv. Och den här boken fick verkligen eget liv. Helt plötsligt fanns den här ubåtskaptenen med i boken mycket, mycket tidigare än jag hade tänkt. Så jag ringde till han och sa, ja, du kom med. Helt plötsligt fanns du i en båt, så jag måste skriva in dig. En annan karaktär som jag hade planerat länge för, en tysk skidskyttestjärna. Hon fick en tjänst på regeringskansliet i Bonn. Hon skulle vara en bärande karaktär. Men hon blev med barn i boken. Då kunde hon inte färdas, flyga iväg. Så jag var tvungen att skriva in en ersättare. Och den ersättaren mötte i Saxnäs på fjällhotellet där. Han var fjällvandrare. Han heter Daniel. Jag träffade honom i bastun. Så Daniel fick hoppa in. Han heter Daniel Frey i boken. Och på det sättet har mina närmaste fått plats i boken. Karaktärerna, hur de går, hur de ser ut. På det sättet har man låst sig fast vid ett ansikte, en människa. Då är det lättare att komma ihåg den personen, hur den är. Och jag har på gång en fortsättning på den här boken. För mina läsare har frågat mig, hur gick det? Vem är barnet? Hur gick det med tjejerna? Hur gick det? Jag säger, jag vet inte, hoppas vi får se det i uppföljaren. Uppföljaren kommer ha ett samiskt namn som heter Suvorn. Jag tycker det låter internationellt och franskt, Suvorn. Och vad det betyder kommer jag inte att avslöja här, utan då måste ni vänta tills uppföljaren är klar och att den beskrivs där i boken i så fall. Jag gjorde militärtjänstgöring på ett elitförband i Kiruna som heter Jägarskolan. Och där har jag plockat fram med befälen hur det gick till. Och sen lite fantasi. Högst flux hade jag en samisk agent som militären tog hand om och ville skola. Och under sin skolning skickas han runt världen och Sverige. Karlskrona, Karlsborg, sedermera får han till USA, Los Angeles. För ni vet, Karlsborg har ju fallskärmshoppning och det regnar i Sverige. Så det fakta är att det är billigare att fallskärmshopparna får till Kalifornien och klarar av sitt program på 2 veckor än att vänta på svenska sommaren som aldrig dyker upp i Karlsborg. Och sen får han uppdrag för att till Las Vegas och Grand Canyon. Och där i Huasuwei Creek
bor ett naturfolk, det blågröna vattnets folk. Precis som Tishoranga, huvudpersonen, är också ett urfolk. Och där får han kontakt med folket där som har råkat illa ut av det här amerikanska förbandet som bor granne med dem. Och där blir det lite komplikationer och naturligtvis lite kärlek också. För den här mannen, när han lämnar regementet i norr, han får frisedel för han är allt för duktig. Han är en fara för moralen för befälen på jägarskolan. Så översten skriver ut han helt enkelt och skickar han på frivillig utbildning. Och karaktärerna jag plockar, jag köpte en gång ett öl på system som heter Regele. Ett tyst öl. Och Regele på mitt språk betyder i princip fähund. Så vi har en amerikansk officer som heter Regele i boken. Och han visar sig vara en fähund. Och den mannen får Tishoranga lite problem med, kan man säga. En peruansk cholo. Vet du vad det är? En peruansk cholo, det är en där mössa med öronlappar. Den syns väldigt tydligt i naturen. Ligger på ett berg och spanar på älg. Har en peruansk vit cholo på huvudet, då ser man dig tydligt. Då kan den som sitter upp och dirigera dig korrekt. Och det här såg jag i huvudet på Börje Salming en gång. Att han har den där peruansk cholo. Han är från samma by som jag. Han tillhör samegruppen som jag tillhör. Då frågar jag Börje, du, den där cholon, kan jag få den? Eller få låna den? För jag tänkte samla ihop alla de här attributen till någon föreläsning någon gång. Ja, den är väldigt dyr, sa han. Så vi är under förhandling med om cholon. Ett äventyrs resebyrå på Grevgatan i Stockholm får också en roll. Jag känner de som jobbar där och det är de som finansierar Tishorangas äventyr, kan man säga, i boken. Så de skrevs också in, de två som driver den på Grevgatan. Jag berättar inte så mycket om historien, det är min att man ska läsa den. U-137 grundstötning i Karlskrona känner vi till. Men ni känner inte till vad som verkligen skedde. Jag pratade med fiskaren som kom fram till ubåten innan svenskarna upptäckte dem. Och då kom de med sin båt, de skulle ut till näten. Och då såg de att här ligger en illa till högt upp på grynnan. Så de körde fram till ubåten. Kaptenen stod där på taket. Men de kunde inte kommunicera med varandra. Men den här Ålgusta som jag berättade om, han klappade på sin huvud så här. Då förstod kaptenen, han ville ha kaptensmössan. Så han slängde ner kaptensmössan till den här fiskaren. Så den hade han i huvudet. Nej, de hade inte tid att stanna och snacka med ubåten. Så de for till sina nät. De tänkte, vi meddelar svenska försvaret att det ligger en ubåt på grunden när vi kommer hem. För de far ingenstans, de är så högt uppe. Sen när de kommer tillbaka från fiskeresan, då ser de att svenska marinen har kommit på plats. Men de kör emellan sin lilla båt. Ja, du förstår. Vi vart en mänsklig sköld, säger här Ålgusta vid boken. Och då försöker de prata med ubåtskaptenen. Då säger svenska marinen, ni får inte ha kontakt med ubåten. Och Ålgustas kompis, han är finul, han vänder sig, formar sina händer till megafon och ropar, vi kan inte deras dialekt. Och då pekar kaptenen så här på ubåten på huvudet. Och Ålgusta tänkte, vad menar han nu? Då märker Ålgusta, han har ju kaptensmössan på huvudet. Svenskarna kan tro att de är fritagningsgrupp. Så han slängde mössan bland ålen och sen puttrade de iväg därifrån. Och jag träffade den här Ålgusta nu i somras. Han har läst boken. Han heter Gunnar i verkliga fall. Och frågar, vad tycker du om boken? Han tittar snett på sig och säger, du ljuger mycket. Horsfjärden. Vad som hände i Horsfjärden med ubåtarna. Det är också invävt i boken här. Och när man gör research, då kommer man nära sanningen. Mycket närare än vad du får veta i tidningar. Och sen finns det mycket dolt i internet som är offentligt men som inte alla känner till. Så det var ju amerikanare som var inne i Horsfjärden. Och en av de ubåtarna sprängdes. En amerikan plockades upp och flögs till Berga.
Och därifrån kom amerikanska UD och hämtade hem honom. Det var alldeles stilla på Hårsfjärden. Och det har jag vävt in i boken här också. Den andra ubåten fastnade i nätet när de skulle ut. Och det stod i tidningen också att de hamrade, men de kom lös. Men det roliga var, eller det frågan jag brukar ställa sen. Sen var det ett möte sen när amerikanerna var där, svenskarna var där och en italienare med anledning av den hemliga händelsen. Vad gjorde italienaren där med frågan? Jo, amerikanerna ville inte ta sina minubåtar till Östersjön. De hade lånat av Italien två stycken. Och en av dem kraschade och den andra fastnade i nät. Och den där kraschade ubåten, den har vi i fiktion tagit in i boken och byggt om. Som min vän blir kapten för. Och sen finns det finns en karaktär här i rummet som är med här förutom författaren. Och den personen medverkar här i rummet, men jag kan inte avslöja vem det är. För han kommer medverka i uppföljaren också. Så han behöver vara hemlig fortfarande. Eftersom det är en internationell thriller så besöker jag många platser. Dels i Sverige och börjar i orten Norr. Jag skriver inte Kiruna, det kan tolkas som att det är Kiruna. Orten Norr säger jag. Det låter neutralt och bra. Och Treriksröset, Tornedalen och sen ner över i landet Mora med Vasaloppet, Karlskrona, Karlsborg, men även en sväng hit till Göteborg för en utav mina karaktärerna. Finska och ryska Karelen, Finska viken, Rybinsk och Jaroslav, Sankt Petersburg, Moskva. Landet i väst, som jag sa, Los Angeles, Las Vegas och även Washington på en oplanerat besök. Jag har jobbat mycket med turism också. Och då har jag träffat mycket folk, diplomater, affärstoppar under 30 års tid. Och då var jag på en konserthuset i Stockholm. Och det finns mycket musik i det här också. Beethovens femma spelar en viktig roll här. Och även Arvo Pärts Fyr Maria. Så om ni läser, om ni kommer till något musikstycke, då rekommenderar jag att ni spelar upp musikstycke samtidigt som ni läser. För då får man lite annan innehåll till boken också. Jag har haft väldigt kul när jag skrivit det här. Och jag har tittat på Beethovens femma på YouTube bland annat. Och försökt få till med musiken och det som händer. Jag tyckte det funkade bra. Jo, det var en diplomat som jag slår ihop utrikes- och försvarsdepartementet i boken. Ni vet ju, försvarsdepartementet har ju Arvfurstens palats. Nej, det utrikesdepartementet har Arvfurstens palats. Ja, det är ju alltså den högsta byggnaden i Sverige, mest ståtliga. Och där vill alla jobba. Men i boken här så säljer jag Arvfurstens palats och slår ihop försvars- och utrikesdepartementet. Då var jag på lite middag efter den där konserten med en diplomat. Jag har vänt om hans namn. Man känner lätt igen vem det är. Och han var lite bekymrad. Du får inte sälja Arvfurstens palats. Ja, så men det blir såld i boken. Ni ska flyttas in till de andra. Ni ska inte vara mer betydelsefull. Och i boken tar han då avsked från, han vill inte jobba vidare när han inte får sitta i Arvfurstens palats. Sen finns det en händelse som hände i verkligheten i Jämtland. I de här pamparna, topparna, Handelsbanken och de var på ripjakt uppe i Jämtlandsfjällen. De låg på fjälls, långt från vägarna. Det var mörkt ute som det blir i september. Då knackade på dörren. Och det är bara en utav killarna som märker. Så han går öppna. Han ser absolut ingenting. Ja, det är mörkt ute. Ja, då ser han. Det står en kille där. Då säger han. Hi, I'm from Ghana. Jag säljer böcker. Och 3 kilometer upp i fjäll säljer han böcker. Ja, då går ju han till. Hör ni grabbar, det är en som säljer böcker här ute. Och Handelsbankens högsta chef. Han säljer böcker också. Han gick dit ut och ställde samma frågor. Och fick samma svar. Nej, vi ska inte ha några böcker. Förresten skriver jag böcker själv, sa han. Så han gick och sa, ja okej, men min moped har fått punktering, säger Ghana killen. Får jag sova här hos er? Nej, det får absolut inte, säger Handelsbankens man. Gå ner till närmsta gård, 3 kilometer, där får du säkert sova. Och den här killen som först hade
öppnade dörren och tyckte vad taskig det var mot honom. Varför gjorde du så där? Jo, sa han. Det är ryssarna som genom Hegana studenter kartlägger näringslivets toppar, stridspiloter och allt. De vet om att vi far upp till Östersjön, Frösö djurpark, Frösö, och så lyfter vi iväg. Nu vet ryssarna var vi är. Är tiden ute? Om ni vill så kan jag berätta mer separat där borta. Tack för att ni har lyssnat. Jag signerar gärna böcker av er.